Yo, folks, 10 veckor ut mot EM. I classic bodybuilding minus 180 cm. Vi ska köra ett ryggpass, ett pullpass, så det kommer bli basic övningar, lite latsdrag, lite racks och så börjar vi med som vanligt varje pass lite andningsövningar, så det blir mycket mage, stretching, öppna upp och sen går vi på ryggen uppifrån ner idag. Så vi börjar med traps, baksida axlar, lats och så kommer vi ner mot ländrygg och rumpa. Jag har med mig min lärjunge, Viktor Olsson, som debuterade i Better Bodies för exakt ett år sedan. Plockade hem en första plats och en tredje plats. Förbereder inför, vi får se. Men följ med så får ni se hur vi presterar. Så vi börjar med basic. Mage, komma in i rätt zone. Keep the blood flowing. När man pratar på engelska då känner man sig så här proffsigare. Yes, let's go. Vanliga crunches, 20 stycken. Ja. Aktiverar vi sidan av magen. Spänn rumpan och aktiverar mot taket. Ja, 20 diagonala crunches. Stretch fast så du kollar med ögonen längs armbågen. Ja, dominering. Nedre magen. Händerna som en diamant. Under rumpan. 10 crunch. Så här känner man att kroppen börjar sakta men säkert förstå att det är dags att börja prestera. Man börjar bli bättre på att ta in mer syre samtidigt som man blir bättre på att göra sig av med mer syre. Öppnar upp musklerna och bara liksom komma in i rätt mode och zone för att förstå allvaret. Ett varv till. Nice. Så 20 reps i varje övning förutom den sista. 10 repetitioner. 2-3 varv. Vi körde 2 idag. Går vi vidare för att stretcha lite. Avslappnad i svanken. Försök att kontrahera skulderbladen. Och hitta en neutral andning. När du hittar en neutral andning i positionen så har du bemästrat positionen. Det betyder att din kropp trivs i positionen. Om du trivs i positionen är du tillräckligt stark för att klara av det. Du ska kunna sitta här hur länge som helst. Vi ska inte göra det idag, men du ska kunna. Ja, sidan av magen. Dra vi ett streck i mitten. Va? Dra ett streck i mitten. Och så har du handen exakt i strecket. Och så känner jag att du drar i plats. Thank you.
vi köra 5 blockeringar. Så andas in, sjunk ner och tryck tillbaka. Så går vi plankan. Spänn rumpan. Så sidan av magen. Ut med knäna. Så. Överkropp idag. Så vi kan nöja oss där. Vanligtvis så brukar det pågå ungefär en kvart till. Men då är det för att vi behöver dra ut rumpa, baksida lår, framsida lår, vader och lite bröstrygg och så vidare. Men idag blir det den tunga övningen vi ska köra. Kommer vi placera längst, inte sist men ungefär sist på passet. Och då kommer kroppen hinna anpassa sig till att vi är i en träningssituation. Vilket gör att övningarna kommer sköta resten åt oss. Men om du ska börja med en basövning direkt, då rekommenderar jag att du lägger ner mer tid på förberedelsemomentet. Eftersom att alla stänger upp hörna så börjar vi med latsdrag för baksida axlar. Eller, det heter för latsdrag, men vi ska använda det för att aktivera baksida axlar och traps. Så vill vi ha lats så siktar vi på att armbågen ska komma ner mot golvet. Då aktiverar du lats. Men vi kommer komma lite längre bak. Så inte armbågen mot golvet, utan komma lite längre bak. Och då aktiverar vi baksida axlar och traps. Så vi börjar där, för att vi börjar uppifrån ner. Och fokusera på att han blåser ner vikten, så han använder syret som ett verktyg. Så man, när du drar vikten så blåser du ut all luft, så muskeln får en bättre kontraktion på grund av att syret dras ut. Ja, hej. Hur har den vikten jag har? 12. Jag tror det är för spänningar i ländryggen alltså. Ja, just vi stretchar ut det. Så det vi gör är att vi höjer vikten, men sänker repetitionerna. Så blir det en sorts pyramid för att få kroppen att komma in i det modet vi vill ha den istället för att pusha in den. Många. Yes. Hade vi supinerat grepp, det vill säga handflata mot ansikte, vänder vi till pronerat grepp. Handflata ifrån ansikte. Då är vi med 20 igen. Tänker vi dubbel biceps. Där. Så vi gör om övningen till en pose. Armbågarna mer utåt. Jaja. Yes. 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 Så ett tips. Lär dig förstå din hjärna, lär dig förstå dig själv. Om du har 15 reps, så ska du göra istället för att räkna från 1 till 15. Vilket blir tuffare för din hjärna, för när du kommer till 11, 12, 13, då är det en hög siffra, så du vet automatiskt att det ska vara jobbigt. Så du blir tröttare än vad du är. Men delar du 15 på 3 så får du 5. Räknar du till 5 3 gånger så blir det betydligt enklare. Bak i axlar. Traps. Bak i axlar. Ja, kom igen, dubbelbit. Bra, härifrån kan vi hoppa till
V-handtagsdrag. Så, ett V. Let's go, kör vi 20, 15, 12. Får vi se om det blir en 10. Anledningen till att vi inte är så ordentliga när det kommer till många sets här är för att det här är fortfarande uppvärmning. Det här är fortfarande en tid för att öppna porten till dörren och bli inbjuden. Sa jag öppna porten till dörren? Nej, jag menade öppna porten till muskeln. Det är samma sak här, istället för att komma med armbågarna mot golvet, vilket gör så att vi aktiverar lats, kommer vi med armbågarna ut. Så vi aktiverar traps och bak i axlar. Desto längre ner vi kommer, desto bättre kontraktion får vi. Kommer vi här så får vi inte lika bra kontraktion som vi får där. Så 20 här. Längre ner. Under bröstet. Boom. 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 Såja. Armbågarna längre bak. Där ja. Kommer från sidan. Lite diagonalt. Då ser ni vad som händer här. Tjup. Tjup. Skapar han ett djup här. Djup. Bra. Så. Det är de här övningarna som hjälper oss med. Det är att bemästra ett rörelsemönster som gör att vi skapar djup i musklerna, så muskeln blir mer markerad. Vilket kommer hjälpa till mycket om du möter större killar som är stora i ramen, som är stora i allmänhet. Har du ett djup mot de killarna, då kommer du se vassare ut. Så det är det vi försöker skapa här också. Så två faser. Kontrahera bröst, sträcka bröst. Kontrahera bröst, sträcka bröst. Ja. Ja. Så ja. Så ja. Här ser ni. Det är ett rakt rörelsemönster. Vilket gör att han träffar samma del av muskeln hela tiden. Och stretch. Stretch, brösta. Brösta. Bra. Så kommer du ställa mot kameran och kör du en back pose med en specifik. Go. Och håll. Fokus på det vi har tränat. Ja, så vi lär honom att aktivera de musklerna han har jobbat upp nu. Vilket kommer göra att han får bättre kontakt på scen. 5, 4, 3, 2, 1. Vila. Och nu känner du liksom ett tryck i de musklerna, vilket är skönt. Så hela tiden jobba med medvetenhet. Lär känna din muskel, vilket resulterar i att du lär känna dig. Vi går vidare. Kör vi en tung övning. Börjar vi med en 20 då. Herrarna först. Jaså? Ja, vi damer måste ju ha något att stirra på. En till. Yep. Ja.
är lätt. Så här till exempel. Det misstaget många gör, det är att de lägger på för mycket vikt på en gång. De vill så gärna höja. Men då kommer jag inte kunna köra så många set. Och det är det som är meningen med den här basövningen, att vi kör aldrig riktigt slut på oss, utan vi stannar ett, två rep innan vi är helt slut. Så att vi kan nöta och köra många set. Vilket kommer tillföra uthållighet och styrka. Men utan att bli helt utbränd och inte palla samma vikt igen. Så det är dumt att höja om jag behöver sänka sig. Då stannar jag hellre kvar. Girighet är döden. Girighet är döden. Light. Så typ 2-3 set till. 2 till säger vi. Och så är det vitt sådär. Då avslutar vi filmen för det här passet. Vi kommer fortsätta köra lite bakaxlar och biceps. Men det ingår inte i det här passet egentligen. Därför avslutar vi här. Så det blev 3 övningar för baksida axlar och traps. Och så blev det en övning för lats, eller hela ryggen. Vilket var T-bar. En bra basövning enligt mig. Hoppas att ni kan ta lärdom av det. Och har ni några frågor så är det bara fråga i kommentarsfältet. 10 veckor ut. Let's get serious.